Välkommen till Hulebäck. Idag har vi ett fullspäckat program. Vi kommer att titta på gymnasiearbeten. Vi kommer att få se en ascool drönare. Men först har vi musikelever som ska komma in. Välkomna in! Så vad har du haft för gymnasiearbete? Jag har ju spelat in en EP då. Då är det 6 låtar, full akustisk gitarr. Och då är det 2 egna låtar och 4 covers. Mm. Så det är det jag har gjort. Hur lång tid tog det att göra? Alltså, jag har ju hållit på med det i, alltså sen augusti fram till februari någonstans. Men det har ju inte varit, jag har ju inte jobbat varje dag liksom. Mm. Men det har ju tagit sin tid. Alltså, jobbigaste var väl att sitta och öva in alla låtar. Mm. Hur var det att spela in? Det var faktiskt otroligt roligt om man fick alltså jättebra erfarenhet. Jocke har ju liksom varit med och hjälpt mycket också att spela in, för det är lite svårt att vara ensam när, när du ska springa liksom från där du ska spela gitarren in till kontrollrummet. Så det har alltid varit härligt att ha Jocke vid sidan av som bara trycker på en knapp så det spelas in. Och vi har faktiskt ett klipp på ditt gymnasiearbete här. Välkomna, nu ska vi spela in Mansis gymnasiearbete här på Hullebäcks projektvecka. Ska vi se hur det går. Han ska spela Shawn Mendes Stitches heter det. Är du redo? Joakim, vad har du för gymnasiearbete? Jag har en lång musikvideo med 8 låtar som jag satt ihop som ett medley kan man säga. Där jag spelar alla instrument. Oj, vilka instrument spelar du i ditt gymnasiearbete? Jag är gitarrist, så gitarr har jag med. Mm. Men sen spelar jag också trummor och piano och bas i mitt arbete. Mm. Jag började sommaren innan trean började. Så började jag hitta låtar. Jag ville att mitt arbete skulle ha så många olika genrer som möjligt. Mm. Så jag började leta efter det. Hittade 8 låtar jag tyckte om. Övade in allting. Spelade in. Filmade allting. Och så mixade jag och redigerade ensam. Så oj. Blev det en 21 minuter lång video. Tog det mycket tid? Det tog extremt mycket tid. Var det mycket krångel? Väldigt mycket krångel. Mm. Men jag lärde mig mycket. Väldigt, väldigt mycket. Och vi har faktiskt ett klipp på det. Kolla här. Night's night.
valde ni just det specifika arbetet ni gjorde? Och det har ju alltid varit som en dröm när man var lite barn att man skulle spela in sin egna låt och släppa den och folk ska höra. Och det var mest därför jag valde att göra det här projektet. Mm. Jag vill verkligen pressa mig själv. Mm. Liksom. Nu ska jag göra mitt absolut bästa. Och så, det får ta hur lång tid det tar, men jag bryr mig inte. Mm. Det här är det jag vill göra. Mm. Och det är hur roligt som helst. Jag har lärt mig skitmycket. Mm. Och det är det jag vill göra i framtiden. Mm. Men nu ska vi tacka dig för idag. För du ska ju gå iväg och göra ordning dig för att du ska spela. Yes. Tack så mycket. Ha det bra. Och nu tar vi en varm applåd för att välkomna Tobias, Oliver och Anton. Ja, och ni har ju gjort en drönare i ett gymnasiearbete. Stämmer bra. Och ni har ju faktiskt med i den här. Ja, det stämmer. Om du kan visa upp den här. Absolut. Yes. Se om Oliver kan få den att lysa. Så. Så. Oj. Och denna musik också. Ja. Hur valde ni ljudet? Det var förprogrammerat i den så kallade hjärnan då, den som styr allting. Oj. Ja, den gröna indikerar framåt och det röda indikerar bakåt. Jaha, jag trodde bara det var lite för att det var flashigt. Ja. Nej, men det är lättare att hålla koll på vart den är i luften då. Och så att man vet vart man flyger. Har ni gjort flera prototyper när ni har liksom fått komma fram till att okej, det här funkar inte? Vi får kanske... Själva konstruktionen, vi började med att sätta oss ner och rita upp den på en whiteboardtavla. Mm. Sen satte vi oss vid datorerna och jag och Oliver har läst CAD båda två. Mm. Det är ett 3D ritprogram som vi har lärt oss här på skolan. Mm. Och så skissar vi upp alla delar som vi kunde göra själva. Som ni ser, armarna här. Även det som håller ihop allting är alltså ritat i CAD. Mm. Som vi sedan använde oss av skolans 3D-skrivare och skrev ut. Och det var väl lite problem med utskrifterna. Vi fick väl göra om det ganska många gånger för att det skulle bli bra. Var det att ni inte fick rätt proportioner eller att maskinen krånglade? Det var väl mest att maskinen krånglade. Man använde sig av ett speciellt lim som får plasten att fästa. Och det krånglade väl lite då och då kan man säga. Ja. Mm. Jag är jättefräck. Mm. Har ni flygit med det någonting? Ja, vi började med en testflygning. Men då var vi så dumma att vi gjorde det inomhus. Aj. Så Benna här, han har ett jack i väggen hemma. Ja, och en ny kruka då. Nice. Så, ja, nice. Men armarna skulle egentligen varit gröna fram och röda bak. Men det är de inte längre som ni ser. Längre? Ja, det är lite olika färger på själva alltså, armarna. Alltså de här själva, de här. Jo. För de gick ju av några gånger. Aha, det var, jag bara bytte en armar. Ja, då. Men vi, direkt när vi hade cashat den inne hos Anton så åkte vi tillbaka till skolan och skrev ut nya. Jaha. Och så åkte vi tillbaka till Anton, men så gick vi ut. Ja, det är svårt. Och då lyfte vi den lite högre, men då flippade ju dörren ut och åkte rätt ner i backen. Så då bröt vi ännu mer än vad vi gjorde innan. Och då hade vi den ändå på stabil höjd. Jag tror den drog upp till kanske 10 meter och sånt ja, där. Precis. Och sen så föll den rakt ner därifrån. Jaha, för att ni tappar kontakt eller varför? Vi vet faktiskt inte vad som hände. På flöden ner alltså. Nej, det men det kan vara en av orsakerna att den tappar kontakt. Och sen så fick vi reparera den då. Men det är ju det som var väldigt smidigt. Det var inga komponenter av elektroniken som gick sönder. Det var bara plastdetaljerna som vi kunde skriva ut igen då. Hjärnan, är det någon som ni har fått programmera själva eller är den förprogrammerad hjärnan? Den är till viss del färdigprogrammerad. Men vi var tvungna att göra massa inställningar då. Det var väl en av felkällorna till att den kraschade så många gånger. Mm. Hur gör man det? Det följde med ett program som man kopplar in den till en liten dator och så kunde man ställa in det via den vägen. Mm, perfekt. Yes, och ska vi kolla när ni är ute och provkör den? Absolut. Yes, det kan jag. Ja, här. Hey. Wow! Yeah. Och det har ni ändå gjort själva.
Ja, lite svajigt som du ser, men det är... den flyger. Mm. Ja, men det är ändå det som är syftet. Ja. Så det tycker jag nu är bra. Ja, vill ni provköra den här, kanske? Vi kan ge det ett litet försök. Ja, om vi vågar lite, det. Lite. Bara lyfta lite lätt. Så. Absolut. Ja. Kanske vi ska backa lite också. Ja, ja lite jag tror det i alla fall ni ska. Okej. Skydda oss lite. Jag vet inte om jag vågar med det, men nu ser ni att den fungerar i alla fall. Ja, det är jättekult. Ja. Jag har gjort den själv också, det är fantastiskt. Mm. Den ser ju lite bionicle ut. Ja. Ja, det är väl liksom lite från Lego-tiden man hade när man var fem. Ja, så. Ja. Det är lite risk att ha sladdarna utanpå. Ja. Vi hittar ingen direktlösning. Nej. Okay. Ja, tack så jättemycket för att ni kom hit. Tack för att ni var. Tack. Ja, du också. Kul att få se er drönare. Och då tackar vi för idag. Och så ska vi avsluta med Masi. Är du klar där borta? Ja. Ja. Varsågod Masi. Tack för att ni tittade. Tack så mycket.